Hej, jag är på stationen i Kristianstad och jag är här mycket, mycket tidigt. Var lite väl generös med tiden, men det känns rätt så bra. Jag hade lite ärenden som jag skulle göra innan jag kom hit. Jag skulle bland annat handla lite färdkost och jag skulle till apoteket och köpa allergimedicin eftersom jag är allergisk, lite allergisk mot vissa katter. Så dit jag ska, där finns det katter. Det är ungefär 3/4 till mitt tåg jag härifrån. Och sen så är det 1,5 timme tills... Nej. 21 timme och 25 minuter tills mitt tåg går från Hässleholm. Så jag har rätt mycket tid att spendera här. Det känns bra att ha allting klart sånt. Nu behöver jag bara tänka på att komma med rätt buss och rätt tåg. Okej, då är jag bort på tåget, första tåget, som ska ta mig till Hässleholm. Och där ska jag byta till Intercity till Göteborg. Så att, och hittills har allting gått som smått, som sagt. Okej, då är jag framme i Göteborg. Det är grymt mycket folk på stationen, ja. Mer än vad det var när jag var här förra året och förra året innan dess. Förra året innan dess var det Iron Maiden-konsert, så det var ju liksom helt galet mycket folk när man klev av tåget också. Men nu är man framme. Jag ska köpa biljett till bussen och sen så ska jag gå på toaletten till det buss. IKEA i Göteborg. Det är du, Staffan. Vi gör det så. Ja, vill du vara med eller? Jag vet inte, om du tar mig i farten. Ja, precis. Det är inte säkert jag hinner det. Hej. Och jag ska äta. Jag åt klockan. Ska vi säga, klockan 12 åt jag. Hur länge sedan är det? Jag med. Det var... 8,5 timme sedan. Sen dess har jag ätit en banan och 12 stycken Ahlgrens bilar. Jag bara uppdaterar videobloggen. Men jag verkar inte kunna få fram något vettigt att säga. Okej, det är bara stå stilla. Ja, det var för länge sedan jag åt helt enkelt. Ja, jag ska vara nu. Hej, här sitter jag och umgås med katten. Vad smash rakt in i kameran. Det är så man gör. Ja. Ja. Katten vill ha mys. Klockan är väl 1. Kan det vara? Och det har varit en... lång dag. Vi åt en massa mat. Pizza. Och sen så har vi druckit lite öl och lite vin och lite lyssnat på musik och lagat mat. Som vi ska ha imorgon och äta. Och snart blir det dags att gå och lägga sig. Jag tror det är katter på. Det är katter överallt. Som tur är så har jag tagit min allergy medicin. Eller hur? Detta är Ronja. Inte att förväxla med hunden Ronja, som jag har haft i en av mina videor tidigare. Eller hur? Katten Ronja. Hennes mamma heter Lovis. Och mammas bror heter Mattis. Gissa varifrån dessa namn kommer. Lämna en kommentar där nere. Vi återkommer. Det är klockan 3:15 och jag ska sova. 3:15. Det var sent det blev. Prusigt. Idag är det söndag och jag ska åka hem. Igår var det lite fest och kul. Och jag har haft sällskap av en katt i natt. Kommer låsa på mig. Och så här en till. Och det var den, jag tror det var Louis här som jag klappade tidigare när jag visade.
idag är det lite molnigt så. Lite såhär segt väder. Jag kan visa en grej som har varit kul. Okej. Klippor precis bredvid det där huset. Så rätt häftigt faktiskt. Det är det. Men nu ska vi äta. Och sen ska jag packa. Och sen ska jag åka hem. Så det är topp. Ciao. Hej då. Jag är i Helsingborg. Och det enda jag ville är att åka härifrån. Hejsan. Nu är jag äntligen hemma. Klockan är 9:55. Och jag har varit på resande fot i... Vad blev det? 4,5 timme. Någonting. Klockan är strax efter 10. Den sista biten från Helsingborg. Ja, alltså... Fruktansvärt tråkig. Jag var där 8:05 till 9:05. Det var inte världens roligaste tågstation om man säger så. Men vilken tågstation är egentligen rolig? Ser ju rätt trist ut i alla fall där nere. I vilket fall som helst så är jag glad över att jag är hemma. Och jag är framförallt glad över att jag var uppe i Göteborg nu under helgen. Och... hade det mycket trevligt. Jag filmade inte så mycket på festen. Och det var väl mest för att... jag filmade inte alls på festen. Och det var mest för att jag ville inte... Vad var det nu jag skulle säga? Nej, jag ska gå och lägga mig nu. Jag tror jag gör en liten längre sammanfattning imorgon. Men det var allt. Godnatt.